Jag raskar snabbt upp till två herrar med lite längre kalufs. Hur är läget? Bra, tack. Tack. Joey, tack. Mick. Ja, tack för att ha oss tillbaka. Det var inte så länge sedan. Nej, men det var ju ett år sedan. Ett år sedan, ja. Ni var här och det var ju, det blev ju sån fantastisk respons när ni var här för ett år sedan. Vad kul. Många fans som var väldigt glada över att se er tillbaka efter det långa, långa uppehållet. Ja, då hade vi kommit tillbaka med Star from the Dark, den plattan. Precis. Nu har vi gjort en till. Nu har ni gjort en till. Det går i ett rasande tempo. Ja, vi åkte ut på en världsturné då efter Star from the Dark och spelade i över 100 länder och lyckligt lottat band, får man säga, att vi kan åka runt och spela så mycket. Så tänkte vi, nu måste vi in i studion direkt och göra en ny platta och köra vidare. Så nu är vi ute på en ny världsturné då. Men ni pratade ju, när ni sist var här, så pratade ni mycket om det här med att ja, det är inte riktigt samma band, det blir inte lika mycket party och vet inte om man orkar flänga runt i världen. Och sen så kommer ni tillbaka ett år senare och har gjort kanske just precis det, flängt runt i hela världen. Man får inte festat lika mycket som vi gjorde förr. Vi drog ner lite på den sidan. Ja. Det kan väl vara vettigt. Har det varit roligt? Ja, jättekul. Som sagt, som jag sa tidigare, vi är lyckligt lottade att få hålla på med det vi älskar. Och att vi har så många fans som var kvar där liksom, under den tiden vi hade ett break. Då. Ja. Att de är kvar och jobbar för att få tillbaka oss. Och när vi är tillbaka har vi det här bra förhållandet med dem. Genom vår hemsida speciellt. Mm. Otroligt besökt hemsida. Ja. Där finns det mycket kommunikation. Mm. Jag har själv varit ute och kollat. Ja, okay. Nu när ni är ute på turné, är det samma känsla eller är det någonting nytt som har infunnit sig om man jämför med unga Europe, håller jag på att säga. Men jag menar det verkligen inte så. Men tidigare. Är det skillnad? Nej, jag vet inte. Är publiken äldre? Ja, den är både äldre och yngre. Ja. Ja. För längst fram så har vi faktiskt lite yngre. Eller? Sen så och längst bak så de är rullator. Hörrni, vad är det som gör det egentligen? Det måste vi ju klargöra. Varför är det bara, det är bara två femtedelar här? Ja, John, gitarristen, är i LA med sin familj. Och då tänkte vi, fyra av fem är inget kul. Det ser ut som att liksom, vad är det som händer här? Då tänkte vi, då skalar vi ner och gör ordentligt och sådär. Akustiskt. Precis. Unplugged. Och så tänkte vi så att TV4 är en del av Sverige, Mick och Joey är en del av Europe. Ja! Åh, men ni jobbade länge på den. Ja. Hur ska vi motivera det här nu? Nej, men vi är jätteglada att ni kom hit idag. Och ni ska ju faktiskt upp på golvet och framföra en låt. Vad blir det nu? Vi tänkte faktiskt köra en jullåt som John Lennon och Yoko Ono har skrivit. Happy Christmas, War is Over. Den är fantastisk. Ja, det är väl lite så. Han är lite chef, John Lennon. Det var ju det Mick Jagger sa när han åkte förbi en limo där och såg Dakota-huset och så. Där uppe bor chefen. Så att för många artister så är han tyngst, John Lennon. Ja. Och nu har ju Beatles släppt en ny platta. Fast Var ju arbetat om lite. Ja. Spännande. Hörrni, ni ska faktiskt få ta plats uppe på golvet. Medan jag då... Ni är ute på världsturné nu? Ja, mitt emellan. Vi åker ju börja Europaturnén i mitten av januari. Okej, vad bra. I mitten av januari så börjar alltså Europaturnén. Ni får gå ut på nätet helt enkelt och kolla när de är precis där ni vill att de ska vara. Den här morgonen, den tredje advent, den 17 december, så är de i alla fall här i Nyhetsmorgon söndag, delar av Europe. Mick och Joey tar plats med gitarr och keyboard. Och framför en jullåt nu till att börja med. Och det kommer bli mer musik med dem senare i programmet. Varsågoda, grabbar.